Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör. Och ja, solen skiner inte idag. Och det är tråkigt, men vi har goda smör.